Det är skitvarmt, kan du strö ner? Var? Vad fan tror du, till viken? Jalla. Jalla. En vacker dag, bro. Vi kommer bo här då. Ja, fortsätt att drömma. Hey, see you! Hey, vad gör du? Tänk om det fanns fler unga som ni. Jag kan inte anta att vi går till helvete här, men... Jag har aldrig varit den som gråter. Jag kan grannarna se oss. Du stannar här och håller utkik. Du gör som du vill, okej? Okay? Var har du varit? Ingenstans. Känner du igen mig? Var det som var på Patrice, eller? Ja. Du vill inte följa mig hem då? Alltså ni som har ut och lurat ut min förorten. Vad kille? Du då? Är du tjej? Nej. Jag vill inte att du umgås med honom. Jag borde ha visat dig det här för länge sedan. Elisabeth! Ja, så! Du är kär, men hon känner inte samma sak, eller? Elisabeth! Mm, jag tror det. Ja, du kan det. Det måste vara extra tufft för sådana som jag också. Jag har aldrig känt så. Jag kan inte vara utan dig. Kom igen, Sandra!